3x-5 är lika med 25 om och endast om. Vi kan lösa den. 3x-5 är lika med 25. Då har vi plus 5 där, plus 5. Så har vi 3x är lika med, vad heter den? 30. Och ni kan skriva redan om och endast om 3x är lika med 30. Men det bästa ni kan göra är att jag suddar bort den. Är att x är lika med 10. Alltså jag suddar bort den. Om och endast om x är lika med 10. B. Vinkeln B är lika med 100 grader. Medför att V är trubbig. Vinkeln. Varför det? Därför att V som är större än 90 men mindre än 180 grader är trubbig vinkeln. Men det bara medför. A. ABCD är en rektangel. V. ABCD är fyrhörning. Det går också att säga att ABC, jag skriver här för C. Det går också att säga ABCD är en parallelogram. Så. Och x upphöjt till 2, vi ska läsa den. X upphöjt till 2 är lika med 25. Tar vi båda led med roten ur. Så får vi x är lika med positiv negativ 5. Så det här är med om och endast om x är lika med positiv negativ 5. Om ni skrev bara x är lika med 5, det går inte. Därför att vi måste ha negativ 5 också. Vinkelsumman i en polygon är 540. Om och endast om polygonet är 5 pentagon regelbunden pentagon. Så inget annat. Det går bra också ju. Det går bra bara att säga pentagon. Kent är son till Göte. Det vill säga Göte är far. Göte är far till Kent. Om och endast om. Så om Göte är far är, skriver där, far till Kent. Om och endast om Kent är son till Göte.